Så vi kikar in Omväg 30 och SP500. Och det är från 6:e i 9:e. Vi ska gå in direkt här på Omväg 30. Ja, det var lite volla idag. Det kan man se på att det är lång svans upp till. Vi gör så här, vi kan ta Emma 20 liter. Nu har vi ju stängt undran. Vi gick ju ner väldigt hårt ner här och stängde också under som bouncer upp. Men det här var lite väldigt roligt för säljaren kom in och tryckte på ganska hårt där ju. Så vi får se vad som händer. Skulle jag vända på uppåt nu imorgon så får vi in datum 5, där får vi. Så vi ska kolla in lite på Ultimate. Jag kan ta bort den där. Jag börjar gå ner mot låga nivåer. Så vi får se vad som händer här nu då. Vi kan gå in. Just det, vi gör så här. Vi tar 10 minuter gör vi så. Ja, jag pratade, vad ska vi se här, det var väl 47 punkter tror jag, 42 var det ju. Jag pratade om att det känns som den ska vara lite mer på nedsidan och det fick jag rätt i. Och såklart gick ner mot 52 punkter. Lite kul att jag nämnde om det igår och jag visade nästan också vad 52 punkter var. Det var ju riktigt bra gjort. Så vänder på uppåt. Och vi hade ju ett gap här som jag täppte till under det. Den uppre kulen blev 19 punkter. Sen vänder den ner. Ja, man tittar där. Nästan 15 punkter. Sen om man tar därifrån till dit så är det ju 30 punkter. Väldigt snyggt. Ja, i det väldigt korta här nu då, i den här vågen så gör han ju inte högre toppar bottnar utan han gör ju lägre toppar bottnar. Så exempel börja köpa för uppgång är ju ingen bra idé. Och USA går ju lite rött också nu så vi kikar på det snart men. Ja, hajken är ju såklart röd. Vi kan ta och kika in den kan vi göra. Jätteröd. Och parabolika, vi kollar in den som vanligt gör vi. Det är ju röda ploppisar ovanför det här kan man säga. Så, Så ta och candlesticks där. Vi lämnar OMX30 och går in i SP500 nu då. Det som är intressant nu är att om vi tar in EMA20 så gick den av och testade av den. Men ja, klockan är runt 28 så det kan ju hända vad som helst nu. Men vi får se om det blir en bounce eller om det går ner mot EMA50 som jag kan tänka mig att kanske gör eller vi får se. Om vi tar Ultimate så har det ju vänt ner nu då, men det finns lite på nedsidan. Visst, det kan vända på uppåt här nu då, och sen börjar jag träna på uppåt. Så vi får se vad som händer. Vi kan kolla in parabolik. Ja, går det rött imorgon också så blir det en röd prick där för parabolik. Så ja, intressant. Vi kan ju också vi kan gå in i 15 minuter där. Så det är en väldigt fin, kan man säga, trång kanal i här nu. Det är väldigt slaget fint. Vi mäter därifrån till dit. 49 punkter.
Vi gör så här, vi går in i 10 minuter när jag har alla gap och sånt. Ja, frågan är om... Ja, det är svårt att veta vad exakt vad som händer. Det kan vi ta bort. Det är ju täpp till här. Vi har ju en hel del gap neråt. Men vi får se vad som händer. Vi kör så. En liten kort uppdatering. Det är bara att vänta och se vad som händer. Men... ja, skulle det börja vända på uppåt imorgon och sen exempel på måndag blir hiken grön, då kommer jag ju köpa det här, för svenska börsen stänger det på en minilång där. Så yes. Ja, jag nöjer mig så. Så hörs vi imorgon istället. Yes, ha det så bra. Hej svejs.